efter allt jag har gjort för dig. Du ska ge honom till mig. Ge mig en ny match. Noshörning. Uppleva hur magnifikt det är. Och sen ta det livet. Management by Fear. Med kanonkulan. Smaka på lite riktig dynamit. Det här är en titelmatch. Vänd dig om ni kommer. Oj, har du en nybästare i? Det här är min nya manager. Jag måste få main event. Titelmatch. Det går inte, han är inte mogen. Han är inte mogen för det.